Ja, det här är alltså i Finland järnvägsstationen helt enkelt. Och där är Hanna igen, hon ser likadan ut som förut när vi figgade innan. Ja, och vi har varit inne på två eller tre köpcentrum nu. Och här runt om mig här ser ni Finland här. Där är Hanna igen. Oh. Här har vi något hotell av något slag. Här har vi finnar. Massa finnar. Vi borde testa finkräm eller något sånt. Så det är så mycket finnar här. Vad är det mer man kan säga? Jag har ingenting mer nu. Det var kul, bara kul att stiga bara. Du petade näsan, gjorde du? Inte riktigt. Jo, du petade näsan. Jag ska zooma in din näsa. Ah, hit oss. Var det någon som sa något? Nej, du hade tappat din kamera på dra. Ja, tack. Thank you, tack. Thank you very much. Det var han som räddade min kameraväska. Okej, men då har vi filmat färdigt.